Så då ska vi se om man kan använda sig av den här equalizern i DaVinci Resolve, och nu är jag i Fairlight som du ser. Ljudet ligger på kanal 2, audio 2an, och här borta har vi då på A2an en equalizer. Dubbelklicka. Så. Får vi upp den. Mycket rattare. Kan man tänka sig att man tittar på de här olika banden. Det här är ju då nummer 2, det är den, 3, den, 4 och så vidare. Om man då tänker sig att vi tar, den här ligger någonstans mitt i där, vi tar den, då kan man flytta den här lite och se om man följer frekvenserna med här. Och om vi då ökar på den lite, vi höjer ljudet på den frekvensen. Och sen kan vi slimma den rackaren lite så vi får den väldigt spik så. Och sen kan vi då, nu ser vi här har vi frekvensen och då kan vi åka med den där. Om vi då spelar vår musik, nu vet jag inte om den kommer att höras här, det tror jag inte. Men om man nu spelar sin musik i det här fallet då, så ja, kanske den gör. Kan man åka här då. Och när man då, om det hade varit prat här nu, så hade man kunnat hört då var det låter riktigt jäkla illa. Man kan stanna till där. Och så kan man helt enkelt bara sänka nivån. Ner en bit. Så man tycker att det låter bra, va? Typ så. Här borta kanske man vill höja lite en aning. Få upp lite diskant. Och i det här läget så kanske man vill klicka igång bandet och dämpa den. Så man hamnar där någonstans med bastonerna. Det här är väl en ganska typisk kurva för prat, skulle jag säga. Så.